I den här videon så ska vi gå igenom hur man kan analysera Facebookgrupper och interaktioner på Facebook. Och vi kommer att använda ett program som heter NetVis och vi kommer att göra en liten exempeldata här där vi hämtar data från Facebook och sedan så kan vi se vad den här datan består av och i en kommande video så kommer jag också visa några exempel på hur man sedan kan analysera den här datamängden. Men först till att hitta en Facebookgrupp som kan vara lämplig som övningsmaterial. Jag har hittat en grupp här som heter Vi som gillar ordvitsar och som man ser här så är det här en offentlig grupp och det vill säga vem som helst kan gå med i den. Och det är ett krav för den här mjukvaran NetVis. Den kan inte användas för att analysera slutna eller hemliga Facebookgrupper där man så att säga för att av integritetsskäl och också på grund av att Facebook inte vill att man ska använda sig utav en sådan typ av data. Den här sidan är helt öppen och den har ett ganska neutralt. Det kan man i och för sig ifrågasätta om man nu är från Göteborg så kanske man gillar de här ordvitsarna och vissa gillar inte dem. Men det här är en sida där människor delar olika ordvitsar med varandra och folk kan kommentera och folk kan göra egna ordvitsar och man kan också gilla och skratta och så vidare. Det är en Facebookgrupp som är också ganska rik på data. Det är flera poster och det är ganska bra här för oss som vill ladda ner den här datamängden. Så här ser en grupp ut när man använder den med Facebooks användarinterface och det här är ett bra gränssnitt för att göra till exempel närläsningar och man kan gå in och titta precis på hur en kommentarstråd utvecklas och man får ett ganska bra överblick över enskilda trådar. Det man inte får som särskilt bra överblick över är hur den här sidan ser ut och om man till exempel vill räkna vilken är den mest populära posten, vilka är de som kommenterar oftast och så vidare. Och därför så kan man då använda sig av det här programmet NetVis. Och NetVis hittar man till genom att gå till Digital Methods Initiative som drivs bland annat av universitetet i Amsterdam. Och Digital Methods Initiative har väldigt många användbara verktyg som man kan använda. NetVis i sin tur är ett verktyg som är gjort för forskning och det får inte användas i kommersiella ändamål. Men på den här kursen så även de kommersiella verktygen fungerar på liknande sätt. Så om man går in på Tools här, så här finns det supermånga användbara verktyg som man kan använda. Om man scrollar ner så kommer man till NetVis som ser ut så här. Man kan läsa på lite mer om NetVis, vilka olika användarscenarion som finns. Men här så går vi rakt på verktyget. Nu har jag redan använt det här en gång så att jag behöver inte godkänna den här appen. Men första gången som man klickar på Launch Tool här så får man upp en ruta där Facebook frågar: tillåter du att den här appen använder ditt Facebook-konto? Och då svarar man ja på den. Om jag klickar Launch Tool så kommer jag då direkt till den här applikationen utan att jag har redan godkänt den. Och då får jag en olika alternativ här. Jag kan rekommendera att man läser Frequently Asked Questions för den innehåller väldigt mycket matnyttig information här om hur det här verktyget fungerar och också hur det får användas. Och någonting som är viktigt för forskningsändamål är att man också citerar. Här finns det en länk till en publikation som jag har öppen också här, som man jättegärna får referera till när man använder det här i olika sammanhang. Så här finns lite information om NetVis och NetVis är begränsat också på det sättet att den anonymiserar automatiskt användarna. Så vi behöver inte tänka så mycket på att vi lagrar några personuppgifter för de här personuppgifterna, de är obfuskerade eller de är krypterade så att det inte går att
se vem som är den exakta användaren. Och det är ganska bra för forskningsändamål och det kan vara bra annars också. Så när vi går in på den här Facebook-sidan sen och hämtar data från den, så behöver vi inte oroa oss av att vi får den här typen av personuppgifter lagrade på vår dator. Men vi kan gå tillbaka till applikationen här och då ska vi... Aha, det gick inte att göra back. Den ligger så här. Det här är direktlänken sen. Man behöver inte gå via Digital Research Initiative, utan man kan bara gå till den här apps, facebook.com, NetWiz. Och det som vi ska då hämta här är group data, eftersom det är en grupp. Men man kan också hämta för pages och man kan göra lite olika saker. Det är bara att botanisera kring de här olika funktionerna. Men just nu ska vi ha group data. Så vi klickar här. Och ett litet krux här är att nu måste vi säga åt NetWiz vad den här gruppen har för ID-nummer. Ska se här, den är lite långsam. Vi tar och laddar om den här sidan. Så vi klickar på group data och då kommer vi till den här. Och det som man behöver ta reda på är gruppens ID-nummer. Och ID-numret hittar man genom att söka på gruppen en gång till. Så vi kan öppna den här i en ny tab. Och så söker vi på en group. Och vi som gillar ord vitsar kan vi skriva här. Och då hittar vi den här gruppen, vi som gillar ordvitsar. Och den har det här ID-numret, 803. Och det kopierar vi bara och sen så går vi tillbaka hit och så fyller vi i detta. Och här kan man då välja max 999 poster som man vill att NetWiz ska hämta. Och man kan också sätta olika datum här, så vi kan ta den här lite tidigare. Man kan ha en datum sådär. Men vi säger de 50 senaste, annars kan man sätta en datumspann här och så får man se hur mycket man får. Vi kan kryssa ur den här vi vill ha så mycket data som möjligt från den här gruppen för våra ändamål. Sedan så klickar man på Get Group Data. Och då så ser vi här hur NetWiz hämtar 0, 1, 2, 3, 4, de 50 senaste posterna. Och här säger då också här att den här appen har inte user group permissions, så därför kan den bara hämta data från öppna grupper. Och det här är ju då en öppen grupp. Och när den här är färdig så får man en zip-fil som har ett arkiv här. Och den kan man ladda ner och så kan man klicka på den. Och då packas den upp. Och här har vi då den. Vi döper om den här nu till ordvitsar så att jag håller reda på den. Och det som man får ner här är några filer som slutar på tab. Och det här är tab-separerade filer. De här kan man öppna med Excel eller OpenOffice eller man kan ladda upp dem till Google Spreadsheets och titta på dem. Och sedan så finns det också två stycken filer som slutar på GDF. Och de här filerna kan man sedan öppna med Gephi och någonting som jag kommer återkomma till. Men det man kan göra här är att man kan öppna Excel eller LibreOffice och sen så kan man ta och välja Open File. Och sedan så går vi till Downloads och i Downloads så har vi mappen Ordvitsar och här kan vi då välja Full Stats. Vi öppnar och då säger den är separerad med tabbar och det här ser ungefär likadant ut i Excel och här ser vi att det ser ganska bra ut. Så klickar vi OK. Och då får vi då de senaste 50 posterna som har laddats ner. Och om vi zoomar in här lite så kan vi se vad det är för typ av data. De
De här olika raderna då innehåller status, en foto, ibland kan man lägga upp en bild, och man har ett ID-nummer till posten. Det finns också en länk här, så att om vi tar till exempel den här länken här, på vilken svensk järnvägsstation borde det vara? Och så kopierar vi den, så kan vi öppna den här i Facebook för att gå till den här ursprungsposten och se hur den ser ut på Facebook. Så här ser vi den här posten i Facebooks användargränssnittsläge. Och om vi går tillbaka till LibreOffice så ser vi den här i det här dataläget. Och det som är fördelen då med varför ska man se på den i ett kalkylark på det här sättet? Jo, för att det kommer mera information här om vad som händer på Facebook. Så att här har vi kommentarerna. Vi har då länk till bilder och man har när den publicerades, vilket kan vara bra om man vill se över tid. Man har hur många likes den har fått, hur många kommentarer en post har fått. Och sedan så har vi de här reaktionerna, och det finns ju reaktioner, till exempel like, love, wow, haha, sad, angry, alltså de här arga. De flesta här då, eftersom det här är en humorsida, har haha. Och det som är smidigt nu och det som gör att den här sättet att studera en Facebookgrupp på är mer effektivt är att man då kan väldigt enkelt gå in här och säga att nu vill jag se vilken Facebook-post som har fått flest skratt. Och då kan jag ta och data och sen så kan jag sort descending. Och väljer man extend, det här ser likadant ut i de flesta. Och då så sorterar den på vilka poster som har fått flest haha. Och här har vi en som har fått 45. Det måste antagligen då vara den roligaste. Och då kan vi gå till länken för den här. Och sen så kan vi gå in och öppna den. Och då kan vi på något sätt... Här har vi då kan ranka de här ordvitsarna efter den som är roligast. Den här sägs vara roliga. Hur kan man säga att Göteborg är Sveriges framsida när de har ett fotbollslag som heter Häcken? Den har väldigt många människor skrattat till. Och det som datamängden säger är att det är, om vi går tillbaka till skratten här, så ser vi att den har haha 45 gånger. Men här så står det 95. Och det är för att den delar upp då, den slår samman likes och haha. Så att vi kan kontrollera detta. Haha 45. Och likes 50, och det blir 95 tillsammans. Och så på så sätt kan man då ranka de här posterna efter roligast, eller den som får flest likes, eller den som är där folk blir mest arga. Det blir man inte på den här sidan, som tur är. Och på så sätt så kan man då skapa en systematisk analys utav en Facebook-sida. I nästa video så kommer jag visa ännu mer hur man kan utforska den här datamängden, men jag drar ett streck här och så återkommer jag helt enkelt.